Charlie, det här stället är dökoolt. Ja, snökoolt. Slalom action, vilken grej. Snow Cool Hotel. Våran pist har en lift. Upp i den och ner igen. Vi tjejer gillar snö. Vi har is, ja, på vår sjö. Slädar, vilket drag. Bubbelpool, slappna av. Slalom action, vilken grej. Snow Cool Hotel. Nya Polypocket Snow Cool Hotel sätts ihop av en vuxen. Andra sätts separat.